Jag vet att många kan känna att IT kan både vara komplext och svårt. Men köper du det som känns så kommer det kännas enklare. För några år sedan så var jag på Adobes konferens Adobe Max och de presenterade att de bara skulle sälja sin mjukvara på tjänst framöver. Detta blev ett ramaskri världen över, men numera så är det mer standard än undantag att mjukvara säljs just som tjänst. Trenden är till och med att nästan all IT säljs som tjänst. Välkommen Alexandra! Varför tror du att det har blivit så? Ja, vi ser ju att den allmänna samhällsutvecklingen går mer och mer mot tjänst. Du kan ju idag både köpa bilar och båtar och mobiltelefoner som tjänst. Och om man tittar på den tekniska utvecklingen och IT i den här kontexten så tror jag att det är många som känner att IT är väldigt komplext och svårt och att hänga med i den tekniska utvecklingen och hålla jämna steg är inte helt enkelt. Och att då köpa IT som tjänst är ju en fin lösning för att du som verksamhetsansvarig ska kunna ägna dig åt din kärnverksamhet framgent. Så vilka typer av företag passar det att köpa IT som tjänst för? IT som tjänst passar för alla företag skulle jag vilja säga. Oavsett hur många anställda det är. Det kan vara ett litet företag med få anställda men också stora företag med många anställda med en komplex verksamhet. Kanske också som finns på många olika ställen i världen. Men också för företag som är mer i den publika sektorn, offentliga sektorn och så. Så att IT som tjänst passar alla. Så vad skulle du säga är de 3 största fördelarna med att handla sin IT som tjänst? De 3 största fördelarna är 1. Bekymmersfri IT. Att du som verksamhetsansvarig verkligen kan ägna dig åt din kärnverksamhet istället för att bekymra dig över din IT-miljö. Och 2. Kvalitet. Att du kan faktiskt lämna över hela kvaliteten, driften, underhållet och säkerheten till experterna. Och sist men inte minst, kostnadskontroll. Att du från månad till månad vet vad din IT kostar. Så att köpa IT som tjänst har alltså massor av fördelar för alla typer av företag. Och den gemensamma nämnaren för dem alla är att du får mer tid som du kan ägna till din kärnverksamhet.